Hallå! Välkomna till lite mera Slendytabbis treva med mig Hajan va. Idag vi ska spela Iberien va, så därför jag satte den på cyan. Ja va, okej. Inte new game. Nej. Ja, continue game. Ja va. Ja, man kan också välja språk där, men vi tar engelska. Continue game. Ja! Jo, Hajan va. Chapter 2, The Journey. At the last Custer location, you encounter Tinky Winky. He transformed into a monster right before your eyes and tried to kill you. You were able to escape to the mountains, va? The mountains stretch out for miles. They are almost inhabitable. You must travel through them and get to the outskirts. You were able to find the satellite station from there. Ja, va? Kolla på bakgrunden. Det är liksom träd och han och... Wow, kallt. Jag trycker O. O trycker jag på. Det står press any key. Ja va. Det ser kallt ut va. Ja va. Oj. Oj, it's so cold. Ja va. Custard splat va. Oj. Custard, this far up in the mountains. It's frozen now. Det är jättekonstigt va. Ja va. Trees are the only living things that can tolerate va. Bleh. I can hear someone talking. Vi måste skruva upp SFX och ner med musiken va. Ja va. Lite till. Ner hela vägen. Så ja. Ja va. Åh, den skrattar. Den skrattar va. Bläh! Okej, upp med musiken va. Ja va. Stomp. Ooh, läskigt. Who has been cutting down trees? No one has been up here for years. Oj. Oh, spooky. Vi springer. Spring. Herregud! Det var väldigt spooky. Och nej va? Punkt. Varför inte? Och kolla! Är det blod? Det är blod! Och nej va? Nej va. Nej va. Vi ska nog bli mat. Aj. Where am I? Oh, bloody remains. I think I'm going to be sick. Nej. Inte bra. Kan jag springa? Hej då. Ja va, nu springer vi tillbaks. Så, nu är den borta. En robot. Fire va. It's good to feel warm again. The sooner I get out of here, the better va. Raw meat. Nej. Hallå, vad håller han på med va? Jag vill läsa. Så ja. I need to get out of here before I come with kung fu. Åh nej. Droid. Jag puttar han. Nej. Jag tror inte det ska vara så va. Nej.
Jag puttar tillbaka. Nej, han... Vänta. Han flyger, va? Han flyger. Åh, herregud. Han flyger. Kom tillbaks. Kom tillbaks. Jag pratar med han. Vänta. Jag tror han ska stå där. Vänta lite. Jag kommer tillbaka snart. Nu är jag tillbaks, va? Okej, nu vill vi prata ordentligt. Hello, va? Greetings. Who are you? I'm Unit 437, a security drone created by the machines. My original recruits killed master before. However, once I encountered the master, I know I'm a little defeating it. I'm not very good at my job, so snapped. I have done till now had two chosen. Serve or be destroyed. I chose to serve. My, now my directive is to build fires to keep the master warm. I have to cook the master's meal, but I keep the master alive. And master is not the thing that cooked me. That is correct. Well, it was I brought here, but tomorrow you will chop them and cook for the master to eat. So snapped. I'm not food. You will be, my friend. Don't worry. I can make a very nice salsa. You will die, but it tastes very good. Oh, what are you doing? I'm chopping down the wood for the master's fire. I must cook the master some food before dawn. Have you seen my night vision camera? Yes, I believe you dropped it in Blaso, Tokyo. Have you seen that? Man kan fråga igen. Hej då. Farewell. Jalla. Nu sticker vi. Nu sticker vi. Han står där. Okej, nu sticker vi. Hallå. Halt. Where do you think you're going? Hey, I meant to shop you up and cook before the master tomorrow. I need to get to the outskirts and find the satellite station. If you leave, I'll have to inform you the master after this. The master will be very angry. Please, the master will destroy me if you found out Luna. Come with me. You're a slave. Come with you. The master will not like that at all. Boop, boop. I failed my directives one. Once the master finds you, hunt down you. Ja. Nu går vi. Ja, va? Jo, här är han, va? Oh, nej. Nej. No, it's no sun gone. Yo. I need to listen carefully. Åh, just mig gud, säg att jag ska gå höger. Oj, det var fel. Ibland är det svårt att vara gud. Jabba. Vi tar andra hållet, va? Jabba. Jag är gud, jag vet. Vi går vänster. Det var absolut inte för att han stod på höger förra gången. Jag är gud. Jag vet sånt. Höger, va? Vänster. Nej, höger. Jag lurar er där. Jävlar. Vänster, va? Okej, okay, I think I'm safe, va? Port. Port. Past this gate leads to the outskirts. It appears to be locked with a chain. Oh, nej. I need to find something to break the chain with. Oh, hus. Gå in i hus. Rör. Det är ett rör där, va? Ja, va? Här är han, va? An old pipe. Maybe I can use it to break open the chain on the gate. Okej, okay, ut med dig. Så ja. Jävlar. Okej. Okay. Mot porten. Pipe. Gate. Hallå. Ja. Ja. Jävlar. Got it. I should find my night vision camera before going to the outskirts. Vi sticker med en gång. I need to get my night vision camera before going to the outskirts.
Ok, no. Nej, inte det hållet va? Nej, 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 nej. If I remember correctly, if I were, hello, I was on the side of the frozen lake when I was attacked, va? Okay. Spring, spring, spring. Oh, isen, den knakar. Kan man ramla ner? Jag ska pröva. Nej, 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 nej. Hallå, är det här? Är det här? Nej. Är det här då? Här det borde vara. Hallå? Där den är! Där den är! Jag ser den! Jag ser den va? Jabba! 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 Ta den! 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 At least my night vision camera. Den bara flög upp. Oh no. It looked like they cracked the lens. Oh nej. Det är inte bra. Intense YouTube quality content. Java. Nu kan vi sticka. Nu kommer jag byta den här till orange. För nu ska vi till the outskirts. Och boom! Nej, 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 jag såg orange. Så ja, jabba. Okej, vi går där. Åh, jag ser satelliten. Jag ser den va? Jabba. The sun is almost up. Okej. Därifrån kom vi. Vad händer om vi går hit? Dit fick vi inte gå. Nej, nej. Hallå? Är det någon här? Eld! Det är en eld där borta. Åh, herregud. Min night vision är inte bra. Det sitter någon där va? Hello. Ooh, spooky. Please turn around and don't freak out va? Who are you? To don't touch me. Nene. Take it easy, I'm not going to hurt you. Please, leave me alone. Just listen, please. Who are you? How do you know me, va? I'm the white tabby, I'm the guardian. You guardian, va? That's all I can tell you. But I need to know you who you are. I've never seen you before in my life. I'm sorry, but I can't. Vi inte vill göra det. Why are you here anyway? I thought you were, well, I ran away from Tinky Winky before he caught me in the house and ran away so I could hide out the... Ah! Plats! Okay, va. Calm down. Frank is going to move. I hope you're right. So, Sniff, what's your plan? We need to get to the satellite station. We'll be able to find help there. Whatever you do, no matter how hungry you are, don't eat any custard of fun! But I ate that custard the night of all of this happened. Oh nej! Hon kommer bli monster va? Then let's hope that nothing bad happens until we find that car. Only one can only hope. Come on, follow me. Okej, okay, vi rör oss nu. Oj, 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 spooky. Ja, hon följer efter oss. Vi går upp hit va? Den kanske... Oj.
Okej, okay, va? Där igen, där igen. Jag ser en, va? Ja, va? Där, va? Another custard. How did that get there? I shall look around this area for more custard before something eats them. Oj, den är verkligen cracked. Och där är hon. Lala tralla lala. Blalalalala. Ja, va? Där. 2 av 8. Hallå? Ni kommer få timelapse. Okej, va? Snart vi hittar här. Där man inte kan gå upp. Vi måste hitta den sista, va? Ja, va? Och där den är. Följer du med? Åh, det är väldigt mörkt. Där är hon. Komsi, va? Ja, va. Där är den. Ta den, va? Ta den, ja, va? The satellite station isn't far from here. Let's go! Cough. Oh, nej! Come on, Lala. We need to move forward. I know. You have to stay with me. We find a core. I can't. Go on anymore. My whole body hurts. I don't wanna turn. Just sleep. Oh, okay, Lala. Just sleep your eyes closed. You'll be fine. Inte slakta. Lämna. I feel really strange, va? Oh, nej. Nej. Where are you going? I'm going to get help. Stay strong, va? I don't think I'm even stronger any longer. Okej, va? Där går vi. Och nej, lilla rök. Nej, hon blev monster. Nej. Det här är inte bra. Nej. Vi är framme snart, va? At last I'm here. This is the entrance to the satellite station. How do I get in? Där. Spakar. Okej. Vi prövar höger, mitten, vänster. Höger, mitten, vänster. Ja, va? That should do it. Okej, in där. Chapter 3, run away. Okej, va? Det var allt. Nästa avsnitt jag spelar kapitel 3. Nästa avsnitt jag spelar multiplayer. Okej, va? Se sen, dansa nu.